Tjena, det här är Majsan för Kollabofin som vi kan blogga idag. Så det är Majsan som kör, tar över ett Malmöfestivalen. Det är tredje dagen idag. Vi kollar ifall det är några som är pigga och glada trots att det är söndag. Jag tycker folk verkar lite småtrösta, men jag ska kolla här hur det går för t-shirtsförsäljarna i det här schyssta indianståndet. Jag har nämligen träffat en tjej som, ja, jag ska kolla vilket motiv som går bäst. Jag ska kolla hur det går. Här vet du, står hon. Här är väl lite olika... Ja, det här är ett stort motiv också. 350. Här, nu ska vi smaka. Hej, Sassi. Ja, hej. Hur går det här på Malmöfestivalen? Jo, idag var det faktiskt väldigt bra. Men hur har ni sålt under helgen och så? Har det varit typ mest på igår? Ja. Det är ändå lördag, det är folk är peppade liksom, de är vill spendera pengar. Ja, och sen så typ bestämmer de sig på lördagen så här, de har kollat ut liksom, de vill ha till exempel typ den här färgen och så bara, går de och tänker fredagen och så kommer tillbaka på lördagen och bara, jag slår till liksom. Vilket motiv är det som går bäst då? Men det är typ äldre då, eller hur funkar det? Det är blandat. Ja, från två barn. Ja, det är Okej. Schysst. Ja, då får jag önska dig lycka till. Och ha en schysst grym festival. Tack Sassi för att du ville vara med på Collab Queens videoblogg. Ha det. Hej.